Hallå, hallå. Jonas Landolsi, Jonas Wildmark Bushcraft Center. En skön söndagsförmiddag. Jag är ute och samlar och förbereder kursmaterial för kvällens workshop. Vi ska hålla för ett norskt outdoorföretag. Igår var vi på Kolarbyn. Nej, ja, vi var på Kolarbyn. På eftermiddagen hade vi ett jobb på kvällen där. Men på dagen så var vi på Röda jordens dag. Här i Riddarhyttan. Det var jättefint och jättekul att träffa er som var där. Det märks att höstsäsongen har kommit igång för vår del. Likaså jaktsäsongen såklart. Det är mycket jägarexamen, motorsågskörkortkurser, artikelskrivande och föreläsningar. Men också mycket skräddarsydda överlevnadskurser och bushcraft-workshops. Så vi är jätteglada att vi får träffa alla dessa människor som är nyfikna på vildmarkskunskap. Ta väl hand om er och njut av söndagen, så hörs vi snart igen. Kramar från oss här i Riddarhyttan.